Okej. Varmt välkomna till Sveriges unga akademis seminarium om en fri akademi, vilket ledarskap behövs. Jättekul att se så många här. Sveriges unga akademi är en tvärvetenskaplig akademi för några av Sveriges främsta yngre forskare. Och vi jobbar på olika sätt för att stärka forskningens roll i samhället. Samhället och världen står ju inför enorma utmaningar. Kriserna avlöser varandra. Pratas mycket om här i Almedalen. Och det finns en kanske tilltagande förhoppning att akademin, forskningen, ska kunna leverera mer svar, mer lösningar, snabbare. Och det pratas mycket om olika organisatoriska förändringar som kan göras. Krav på lärosäten och myndigheter på olika sätt att skruva på systemet. Det vi tänkte göra idag är att vända lite på frågan och sätta människorna, individerna, på lärosätena i centrum. För det är de som ska behöver leda oss igenom det här, om akademin ska på olika sätt kunna svara upp bättre mot samhällets behov. Så det ska vi göra idag. Och jag heter för övrigt Sverker Lundin och är vd för Sveriges unga akademi. Och jag tänkte lämna över nu till vår ordförande Ronny Berntsson, som ska inleda med att kort presentera vår vision, vad vi tycker vi ska röra oss mot. Så varsågod, Ronny. Tackar. Så Sveriges unga akademi har precis lanserat vår vision 2030. Vad vi tycker att Sveriges akademiska landskap ska se ut om ungefär 7 år. Överblickbart, kan för svårt att nå, men vi hoppas på att det når dit. Det vilar på 3 ben. Det första är frihet och ansvar. Vi vill ha ett system som tryggar lärarnas frihet och lärosätenas autonomi. Det har pratats mycket om det allvarligt idag. Där forskning och undervisning sker på ett ansvarsfullt sätt. Med ett kollegialt ledarskap där vi har meriterade och modiga lärare, forskare, som akademiska ledare. Det andra benet är hållbarhet och kvalitet. Vi behöver en mångfald av idéer och människor i våra lärosäten. Vi behöver att forskningen tillåts ta tid och den behöver vara risktagande. Vi behöver ha meriteringssystem som är transparenta och tydliga med krav. Och en internationalisering som tar hänsyn både till klimat och global rättvisa. Det tredje benet är tvärvetenskap och samhällsengagemang. Vi vill att våra lärare ska vara engagerade i samhället, samhällsfrågorna, vara ute och förmedla forskningen så att medborgarna faktiskt får den kunskap de behöver för att ta informerade beslut. Och tvärvetenskapen på våra lärosäten behöver vara där, behöver samverka med andra organisationer, både offentliga och näringsliv, för att lösa komplexa samhällsproblem effektivt. Så hur når vi då dit? Först genom att fokusera på att få hit, attrahera och behålla de bästa forskarna. Så att vi kan faktiskt ha de bästa forskarna och lärarna i Sverige på våra lärosäten och företag. Och idag kommer vi fokusera på det första benet av den här visionen. Det är alltså frihet och ansvar. Och som vi har pratat om ganska mycket i Almedalen, sist nu på SHF-seminarium med utbildningsministern, så är den akademiska friheten helt avgörande. För en fri och oberoende akademi är en av 4 hörnpelare för en livskraftig demokrati. Tillsammans med fria domstolar, fri konst och fri press. Och att kunskap ska komma till nytta är liksom en självklarhet för de allra flesta forskare. Oavsett om de är grundforskare eller applicerade forskare. Klart att det ska komma till nytta. Och det är också självklart undervisningen. Vi måste ha nytta för studenterna. Och nyckeln för att det ska komma till nytta är att ge våra akademiska ledare den frihet de behöver för att skapa denna nytta. Så fokuset idag kommer att ligga på individen, akademiska ledarna och ett samtal kring det. Och med detta lämnar jag över till samtalets moderator, Helena Bornholm, som ska leda samtalet. Tack så mycket, Ronny. Jättekul att se så många här. Ni sprang väl från mötet med minister, kan jag tänka. Och det är klart att vi måste gå och lyssna på Sveriges unga akademi.
Jag vill hälsa panelen välkommen upp på scen. Vi har Lina Nordqvist, gruppledare för Liberalerna och docent i fysiologi för övrigt och själv forskarbakgrund. Johan Rockberg från Sveriges Unga Akademi, ledamot och också professor i antikroppsteknologi vid KTH. Och så har vi Linnea Karlsson som är doktorandkommitténs ordförande i Sveriges förenade studentkårer och också doktorand i informatik vid Högskolan i Väst. Varmt välkomna. Tack. Jag får säga, det här blir ju ett kort samtal, en speed date kan man säga. Men bara för att liksom sätta oss på samma arena här och ringa in, veta vad vi har för plattform att utgå från. Vad skulle ni se, vad finns det för likheter och eventuella skillnader mellan politiskt ledarskap och akademiskt ledarskap? Vi börjar med dig, Lina. Nu är ju jag liberal politiker och då är likheterna ganska stora, tror jag. För att ledarskapet innebär ju att försöka valla katter men vara dömd att misslyckas. Men jag brukar tänka att, och det gäller nog faktiskt kanske också akademin, att det handlar inte om att försöka dirigera någon sorts symfoniorkester där alla ska göra lika, alla ska göra som jag vill och min pinne säger. Utan det ska vara någon sorts, vad ska jag säga, jazzband kanske. Alltså att var och en kör sina solon, men när det funkar riktigt bra så innebär den här friheten någonting som är väldigt bra för alla andra runt omkring. Liksom. Och vi liberaler lyckas sämre ofta än vad akademin gör, kan man väl säga. Mm. Vad säger du, Linnea? Nej, men jag håller med, men jag tycker framförallt att det är väl kollegialiteten som är det viktigaste och som också finns på andra ställen, men framförallt inom akademin när vi pratar om individer och hur vi håller samman, så är det en ledare som kan främja kollegialiteten och faktiskt pusha fram det bland alla inom akademin och alla på institutionen. Så. Mm. Och om jag fyller i lite till där, så kanske jag tänker att vi som ska representera ett universitet och liksom en, ska man säga, ett ställe dit vi går för att lära oss saker som vi ska lita på, kunskapens liksom fantastiska plats där vi ändå finns. Vi måste ju verkligen grunda allt det vi gör i en vetenskaplig förståelse och inte vika hän för andra krafter som kanske styr oss. Så att det är oberoende, att våga stå upp och vara oberoende och följa den övertygelsen som man har som olika akademiska representanter och tillåta det få frodas då. Så att verkligen var trygg i sin expertis och gå vidare i det. Det tror jag. Kanske väldigt likt, jag vet inte hur det funkar i partier, men jag kan tänka mig att det är sämre på att ifrågasätta våra egna sanningar, kan jag väl gissa. Kanske inte lika fritt att gå mot strömmen där, eller? Framförallt tror jag att förtroendevalda ofta har mycket svårare, ännu svårare än akademiker, ska jag väl säga, att se att nej, men jag har ju fel. Det tror jag är lite vanligare bland forskare än vad det är bland politiker. Att man inser att jag har tänkt helt fel. Jag måste tänka nytt. Jag tror det finns en alternativ bild i akademin, och det är framförallt konsensuskulturen som kan vara väldigt stark inom akademin. Det här att man går in i ett samtalsrum, i ett möte, ett möte helt enkelt, och man kommer ut och känner att oj, vad vi var överens. Ja, det kanske var jättebra. Men om inte annat så vågar man inte säga någonting. Man vågar inte öppna upp fler dörrar just för att det är viktigare att vi är överens. Och så tänker man att det är kollegialiteten. Men det är inte det som är huvudnyttan, skulle jag vilja säga. Mm. Det låter du står och nickar lite, Johan, där. Nej, men det är verkligen det handlar om. Vi måste se till att vi hör de olika rösterna som är i rummet. Om vi ska verkligen se till att vi är ett starkt universitet eller har en stark möjlighet att bedriva vår verksamhet. Så att det, Du får fortsätta, Johan. Sverker nämnde inledningsvis att världen, som alla vet, står inför en hel del utmaningar. Vad skulle du säga att akademiska ledare då står inför för utmaningar? Apropå temat vi ska diskutera här. Ja, det finns ju massvis då som vi ska lyckas leverera på. Vi tänker att vi ska ha fantastisk utbildning som ska då leverera en mängd nya människor som ska se till att vi klarar alla de globala hållbarhetsutmaningarna. Och samtidigt så måste vi göra det här snabbare än vad vi någonsin har gjort tidigare. Så att vi måste vara bra och snabba på att kunna ha rätt typ av pedagogik och rätt typ av lärandemodeller och bygga upp kanske helt nya utbildningar som vi inte har idag. Snabbt i ett system som är ganska låst, skulle jag säga, många gånger i akademin. Så vi behöver liksom den typen av ledarskap som kan driva det, men också hur vi kan
ja, behålla vår excellens och bygga vidare på kvaliteten inom våra forskningsinriktningar. Så det är på många plan. Samtidigt ska vi också samverka utan att bli för inriktade så att vi blir helt köpta av någon annan intressent. Och det är också en balansgång. Samtidigt måste vi vara där och vara med och samla ihop hela samhället för att kunna nå de här förändringarna. Så det är massor av olika aktörer och roller som vi måste faktiskt inta nu om vi ska vara starka, goda akademiska ledare för framtiden. Om vi lyssnar på vad vi behöver göra. Så, ja. Vill du lägga till någonting, Linnea, till det som Johan har sagt? Ja, jag tänker att det är viktigt att den akademiska ledaren inte blir en mellanchef. Att vi inte får en avdelningschef, en prefekt, en dekan som har fokus på att driva igenom effektivitet, excellens. I all måtta, det ska vara en effektiv och en god utbildning, men det ska inte gå på bekostnad på andra aspekter som vetenskaplighet till exempel. Så vi vill inte ha en dekan som är mellanchef. Vi vill ha en dekan som är en kollega och bedriver kollegialitet. Tänker jag. Vad tänker du, Lina, kring det? Absolut. Alltså, lite som jag var inne på där med min dåliga jämförelse med jazzbandet. Att det handlar ju om att se till att andra kan växa och bli det allra bästa de kan vara inom sitt fält. Istället för att försöka stöpa människor i samma form. Och där tror jag ju att det finns utmaningar på lärosäten många gånger. Det finns tendenser till att vissa typer av forskning kan vara finare. Och att man kan belasta en del misshagliga individer med lite mycket byråkrati och tugga ner med papperstuggen och så. Men det finns ju absolut också problem från det politiska hållet i att försöka styra mot vad tycker vi att ni ska forska på nu? Och det ska gärna gå fort också. Och vara implementerat inom 3 år. Så att, ja, precis det här du säger, att se till att en person får med sin forskargrupp eller på egen hand växa och faktiskt vara modig under lång tid. Begå misstag, lära sig av dem, komma någon vart, komma framåt och inse att allt måste inte ha ett syfte, man måste inte veta allting från början. För då är det ju inte, tänker jag, forskning, men redan vet svaret. Då behöver jag liksom inte ägna sig. Vilka egenskaper tänker du att man då som individ eller som akademisk ledare behöver ha för att liksom navigera i det här landet? För ena sätt då kanske politisk styrning och så andra sätt ska man bejaka sin akademiska frihet och också ta ansvar för det man gör. På lite högre nivå tror jag att man verkligen måste vara en brandvägg som står framför forskarkollegorna och säger mot departement, mot UKÄ, mot alla möjliga att jag litar på mitt gäng. De behöver ha sin frihet, de behöver ha sin långsiktighet. Kom inte här och var i vägen med era papper eller era pekpinnar. Sen behövs det naturligtvis, ibland behöver man ju vara tuff inåt. Det har jag inga problem med. Ge något exempel, när behöver man vara tuff inåt? Nej, men alltså finns det en budget, ska budget hållas naturligtvis. Om en person inte lever upp till det den personen ska göra. Det kan ju handla om att man inte följer det som är vetenskapligt rimligt. Att man inte är en så bra lärare som man skulle behöva vara. Att man inte utför forskning som verkligen är av den kvalitet man kan förvänta sig. Då är det ju klart att man behöver kunna ta den personen i kragen och se vad kan vi göra? Kan vi göra något? Hur kan vi hjälpas åt? Och om inte så, nej men alla kan inte. Det är ingen rättighet att vara forskare. Men utåt måste man ju företräda friheten, tänker jag. Och säga att det här är inte en vanlig myndighet. Det här är ingenting man kan komma och ge massa uppdrag till. Och sen få ut något i andra ändan. Liksom. Det är ingen slushy-maskin. Ja, förlåt. Du är sommarinspiration här i talet i liknelserna. Jazz och slush. Okay. Ja, man blir törstig. Ja, eller hur? Verkligen, verkligen. Du, Johan. Men någonting som är verkligen av essens om man tänker på det här ledarskapet är också att bygga och etablera förtroenden mellan alla de här olika parterna. Både gentemot då finansiärer och hitta en balans i hur vi kan vara någon slags göra myndighetsutövande, även om jag inte tycker att det är det vi ska pyssla med, så måste vi ha en relation med politik och så vidare. Men också mot andra, mot våra studenter. Hur kan vi verkligen ha ett gott förtroende i vårt läraruppdrag, i vårt forskaruppdrag och med våra samarbeten med kanske industri och så vidare. Att vi är en neutral part, den bästa, excellenta parten och att vi kan leverera det som vi tänker göra tillsammans. Det förtroendet måste hela tiden byggas och underhållas. Och det tror jag kommer krävas att alla de här parterna i vårt system bygger anstängs lite mer till.
för att vi ska verkligen lyckas nå de här tuffa målsättningarna som vi har satt nu. Så det. Men jag tänker, det kan ju i viss mån låta lätt i praktiken. Ja. Så här, när man väl hamnar inom kulturens väggar, inom viss akademisk miljö. Hur lätt tycker du det är som, att frigöra sig då från sånt som då kanske är strukturer som inte värnar den akademiska friheten eller autonomin eller liksom kreativiteten? Det är såklart inte lätt, beroende på om man nu skulle vara i en toxisk miljö. Jag kan inte förklara hur någon annan skulle ta sig ur det. Min strategi är nog att ta de goda exemplen i den miljön och springa på dem och se till att vara den som är det goda exemplet i de lägren. Det kan vara väldigt svårt att förändra ett helt universitetsinriktning till exempel. Eller ens en kurs kan ibland kännas omöjligt. Då får man börja i det lilla och göra den föreläsningen till den plattformen man har. Det är så jag jobbar i mitt arbete. Det pågår ju fallstudier nu, eller ska inledas ska sägas, just om detta. Så förhoppningsvis kan man väl få upp exempel på toxiska miljöer inom akademin och cancelkultur och andra typer av verkligen inte uppbygglig verksamhet. Där man kan se, har de här miljöerna något gemensamt? Vad finns det för sätt att bryta det här? För sannolikt är det ändå så att ganska mycket av det är likt mellan olika platser, även om det utifrån sett kan se ut att vara olika ämnen och väldigt olika frågor det handlar om, så tror jag ändå att de här lite sjukliga miljöerna har mycket gemensamt. Och förhoppningsvis kan man få ut information där när UK är väl färdiga med sina fallstudier. Vi ser fram emot att ta del av de resultaten, eller hur? Linnea, hur tänker du kring doktorandernas situation utifrån det här att liksom komma in med en viss värdegrund eller ambition och sen hamna i en miljö som kanske inte främjar det man var ute efter från början? Men det är inte lätt för någon, och det är absolut inte lättare för doktorander som sitter i en annan typ av beroendeställning, och det kan finnas lager av beroende också till vem du står i beroendeställning till. Men när man pratar om den här typen av toxisk kultur så tror jag ju att i någon mån så är ju doktorander också framtidens akademi. Det är ju de personerna som kommer stå där fram och sen och vara vår undervisande personal, våra lektorer, våra professorer. Och om de är uppfostrade, för erkänn, vi fostras in i någonting när vi är doktorander, gott eller ont, men så är det. Och om vi då fostras in i en toxisk kultur så tror jag det liksom spinner vidare, och det är väldigt svårt att bryta. Och står du dessutom i beroendeställning till den personen som utövar det här, hur sätter du då upp emot och säger att, hörde du, det här går jag inte med på. Jag har exempel på kollegor som vänder sig till SFSDK som säger att, alltså, jag försökte ta upp det här med min handledare, och handledaren sa, ja, lycka till att finna en annan handledare som kvinna i den här miljön. Lycka till, du kommer förstöra din karriär. Vad gör man då när man är 6 månader in i sin utbildning och någon säger det? Lycka till. Ja, då är det pannben som gäller, tänker den individen. Men det är inte så det ska vara. Och den personen kommer antagligen heller inte att anmäla det. Jag tänker på det här du sa, UKS utredning. Jag tror inte det är de personerna som kommer ta upp det. Så jag tror mörkertalet alltid kommer vara jättebrett. Och det kommer vara någonting vi måste fortsätta påpeka. Jag tänker nu prata lite kort om egenskaper. Men då vilka förutsättningar behöver man skapa då för att skapa modiga akademiska ledare som vågar liksom ifrågasätta, som vågar göra modig forskning? Vad behöver till exempel lärosätesledningen göra? Vad behöver politiken göra? Jag tror lärosätesledningen behöver bli utsatt för de situationer som finns. Och inte utsatt att de ska genomleva det, men utsatt dem. Nej, men jag tror de verkligen måste få syn på. De måste få veta. Och utsatt i den meningen då att de måste verkligen få till sig den informationen som finns. Och det är lager av informationskedjor, men det måste upp. Och det kanske handlar om att de behöver komma ut och liksom se på de olika avdelningar och institutioner vad det är som föregår. Och det är jättelätt att säga, och det tar tid och det är resurser. Men jag tror verkligen det. Kan man inte få syn på det med egna ögon? Många av de här problemen är väldigt svåra att liksom läsa på ett papper och se siffror och tänka att ja, det löser sig. Nej, men det behövs ju ett ledarskap på alla nivåer som fångar upp sådana här saker rakt igenom. Och att vi för en diskussion så som vi har i vad det nu kan vara, ett lärarkollegie eller ett handledarkollegie, där vi tar ett gemensamt ansvar för våra grupper, alla medarbetares välmående och progression. Så att det måste till, och en transparens i detta. Vi är väldigt glada att vi
har hittat lite grann ett system för hur vi har något som kallas för BUL i Sverige, som vi är väldigt glada över att det kommer på plats till slut. Mer och mer transparent i hur sker befordringar. Man är utlämnad till bedömning av olika beroendeställningar hela tiden i akademin. Men att kunna göra de processerna så transparenta som möjligt och så granskningsbara som möjligt gör ändå att det blir lättare att komma bort från toxiciteter. Och det är någonting som är extremt viktigt som vi jobbar med i Sveriges Unga Akademi på alla plan, försöker puffa för hur vi kan göra det bättre. Sen tror jag, om jag får lägga till, nu är jag oerhört rostig som forskare kan jag säga. Jag lämnade tillbaka mina sista forskningsmedel 2015. Men det vaga minne jag har, så tror jag ändå att både som doktorand, som postdoc och senare som yngre forskare, så var det otroligt värdefullt med de här mötesplatserna med andra människor som inte är beroende av ens egen chef, ens egen handledare, ens egen prefekt, junior faculty och kurser och what have you. Alla möjliga olika typer av fora där man kan möta personer och faktiskt mötas av att någon säger, men vad säger du för något? Va? Så där kan man inte göra. För jag tror att den styrkan också, alltså strength in numbers, den är väldigt viktig. Att man som akademisk ledare ser till att skapa olika typer av mötesplatser där personer inte är beroende av varandra, där det inte finns någon beroendeställning i rummet. Därför att då kan man ofta lyfta frågor på ett annat sätt. Någon annan kan slå larm eller hjälpa till med motstrategier på ett sätt som man inte riktigt tror på om man är själv. Mm. Och som du säger, i någon sorts minoritet på många sätt. Mm. På den institutionen. Liksom. Och tillägga det och göra den typen av arenor också tillgängliga för olika typer av grupper. Alltså vi har en stor del internationella doktorander till exempel, också stor del internationella postdocs. Att de också kan delta på lika villkor och få höra, få syn, få verktyg precis som alla andra. Ja. Och där gäller det, tänker jag, om jag ska återgå till att vara jag igen med politikerhatten, så handlar det ju om att de där sakerna snyter man ju inte i näsan på ingen tid alls alldeles gratis. Utan då är det klart, då måste man ju också se, finns den tiden? Vem ska göra det här då? För vilka pengar och med vilken tid? Och då gäller det ju att det finns ordentliga basanslag och att de inte fastnar i toppen så att varje förstärkning genererar mera papper, utan att det faktiskt innebär mer pengar till forskning och undervisning. För någon, det kommer inte vara tidsmässigt eller ekonomiskt gratis att skapa de här fora, men jag tror de betalar tillbaka väldigt bra på sikt. Ja, och för att man ska... Goda villkor för alla i systemet är om det ska bli bra verksamhet. Det säger sig själv. Då kanske det kanske låter ja, men mer pengar på problemet, men det kanske är det som behövs. Och kanske måste storleken på våra lärosäten ibland krympa för att vi ska rymma kvaliteten. Men jag tror att vi måste titta mer på kvaliteten så att de som är i systemet har liksom åtminstone sin lön betald och kan ägna tid åt sin handledning och sin forskning och sin utbildning och sin samverkan och inte hela tiden behöva hitta andra källor till överlevnad. Så att jag, en uppmätt kvalitet och en faktisk rimlig finansiering av tjänsterna tror jag kommer skapa en större självförtroende och större chans att stå upp för saker och ting när man inte är lika beroende som man är i annat fall. Framförallt för den yngre akademin som är oftast väldigt beroende av den seniora fakulteten. Om ni får skicka med Lina något önskemål här som får ta med sig sina politiker. Och nu, ta bort den där rostiga forskarhatten och går in i politikerrollen. Ja. Vad har ni för medskick? Kollegialitet. Nej, men våga satsa på det och verkligen möjliggöra det. Och inte plocka bort och plocka upp på institutionsnivå att det ska styras på det typen av sätt. Utan möjliggör autonomi och kollegialitet. Ja, och om vi som universitet ska vara relevanta så måste vi stå för kvalitet och forskning och allt grundat i en trovärdighet. Då måste vi vara oberoende och då måste vi också se till att vi inte blir för uppstyrda med regleringsbrev och så vidare. Ska vi tillhandahålla den bästa utbildningen så måste vi faktiskt få använda vår kunskap för att göra den. Vi vill inte få en detaljstyrd av någon annan som tror sig veta det men som inte är där. Jag vill göra mina slides själv. Så det är väl ett tydligt medskick från mig. Ett annat är väl då att vi faktiskt måste... jag vet inte vad politiker... Ni kan göra allt eller inget, jag vet inte. Men vi behöver faktiskt se över hur vi finansierar våra fakulteter så att vi har råd med dem i det här landet. För kanske är vi för många, jag vet inte. Men vi måste i alla fall se till att de som är där har resurser och att de gör det bästa jobbet.
Men jag tänker, om det mot förmodan sitter någon i publiken som inte är superinsatt i det akademiska systemet eller själv är forskare, så hur skulle du, om du kan exemplifiera då, vad om det här inte sker, om man inte har tiden och autonomin och så vidare, vad får det för konsekvenser för forskarnas bidrag till samhällets bästa? Om jag säger någonting och inte har ett förtroende, vem lyssnar till mig då? Skulle studenterna bry sig om vad jag säger om jag inte har ett förtroende? Skulle näringslivet lyssna på mig om jag inte har ett förtroende? Skulle politikerna göra det? Nej, så att den gången som vi liksom får, när någon säger åt mig vad jag ska göra istället för att förlita sig på att jag har ämneskompetensen, att jag har expertisen och kan lösa problemen och att jag kan visa upp det för alla kontinuerligt istället för att styra exakt vad jag pysslar med, då kommer vi nå till en högre trovärdighet och då kommer vi ha en högre relevans och då kommer vi skapa en större nytta också. Så att helt enig. Det är väl så jag ser det. Ni vill inte ha ett finansieringssystem där jag läser i tidningen om något nytt som heter stamceller och så säger jag, men det här måste vi. Vi kan väl lägga 15 miljoner i 3 år så blir det säkert jättebra. Men det finns ju sådana tendenser och det gör det ju, om man nu pratar forskning i bred bemärkelse, så gör det ju det även inom alltså ALF, regionfinansierad forskning och annat. Det finns ju en tendens att gärna vilja kunna beställa någonting roligt som man har sett på Discovery. Och jag skulle gärna vilja göra det också, men jag tror inte det funkar så. Liksom. Så att absolut, kanske ett annat fora då? Jag tror jag blir mer positivt överraskad faktiskt om du själv får bestämma vad det är du ska försöka komma fram till. Mm. Och när jag tänkte här om de sista minuterna som är kvar så tänkte jag be vår ordförande komma upp igen och liksom lite grann summera diskussionen, men också kanske fylla i det som du tycker inte har blivit sagt. Ni kan stå kvar. Ni ska få lite present också på slutet. Ja, det står vi kvar. Väldigt roligt. Jag vill fälla på med någon sak som vi inte pratade om riktigt än och sen komma tillbaka på något som nämnts. Och det vi, tidigare idag pratade vi också mycket om tillit. Tilliten mellan akademi och politik. Båda hållen. Idag kanske är den inte helt 100%-ig på grund av olika anledningar. Den vill vi bygga upp igen. Det tror jag är mycket möjligt. Vi har bra historia på att ha bra tillit i Sverige. Och det vill jag komma tillbaka till. Och har vi den tilliten att forskarna kan göra bra saker med sin expertis och liksom ämneskompetens. Tyckte jag det du sa, Lina, här, var en brandvägg för kollegiet. Den slog an. Liksom. För då kan vi har vi tilliten så kan vi lita på att min prefekt, min dekan, min rektor är den brandvägen utåt för att skydda kollegiet mot externa. Liksom, att, liksom, låt min frihet vara kvar. Och det är både på liksom individuell forskarnivå och liksom upp i organisationen. Så liksom har man tilliten på att forskarna kan leverera och man har både friheten och ansvaret att ta det, så tror jag det kommer bli riktigt bra. Så den här brandvägen, den var bra, tycker jag. Så det var liksom en bra summering, tycker jag. Tillit, bra villkor för de som finns i systemet och att vi står upp för den akademiska friheten. Vi får liksom tillita på att våra ledare kan ta den pucken och agera den brandvägen, tyckte jag var en bra summering av dagen här. Toppen. Det var en bra one-liner där på slutet. Vi får hoppas att den här speed-daten liksom blir en djupare relation framöver. Vi kan fortsätta det här samtalet i lite längre format. Och kanske när UKS-utredning... Finns det 30 sekunder? Det finns 30 sekunder. Då tänker jag, den här tilliten du nämnde, det är väl lika bra att jag drar fram den där elefanten och klappar lite på den. Så här va. De engångsförkortade mandatperioderna... Ja, det låter helt galet. Min första reaktion var faktiskt, det här måste ni förklara jättenoga, för annars kommer hela forskarsverige explodera. Det är alltså inte så att liberalerna vill förvandla alla lärosäten till en liberal tankesmedja som bara ska snyta ur sig massa liberala svar på liberala frågor. Utan precis som när vi avskaffade de här partimärkta styrelseledamöterna som satt i konsistoriet när jag själv var doktorandrepresentanter. Precis som när vi tillsätter det här från UKÄ. Hur är det med cancelkultur? Är forskningen fri? Vad är det egentligen som händer? Och precis som det här förstärkta skyddet vid hot och våld. Där vi säger att lärare måste ha ett starkare skydd. Man ska inte behöva oroa sig för att säga det man faktiskt behöver stå för som universitetslärare. Precis på samma sätt så handlar även detta om att friheten måste försvaras. Det är inte ett sätt att jag ska bestämma vad människor forskar på eller vad människor lär ut i Sverige. Ni behöver inte lita på detta, men så är det. Så det är så. Då tar vi bort elefanten igen.
Snyggt inspel där på slutet av en politiker. Vill du säga något, Ronny, som slutord? Ja, men som slutord. Vad säger du om elefanten? Vi kommer tillbaka, hoppas det är bra tillit där. Jag tror att det lyckas med det. Det är förhoppningen. Det tror jag går bra. Vi tänder en gnista till fortsatt diskussion. Slutresultatet lär väl avgöra. Ja. Tack så hjärtligt, panelen, för att ni kom. Tack. Tack till publiken. Sorry.